Storyn bakom Trafikmagasinet idag handlar om när jag körde berusad i TV. Köra berusad är inte bra, köra berusad i TV är ännu värre. Vad det handlar om, det var att vi i Trafikmagasinet ville visa riskerna med att köra alkoholpåverkan. En del påstår att man till och med kanske kör bättre efter en öl eller två. Det här ville vi pröva. Vi försökte göra det i Sverige, men polisen ville inte ge oss tillstånd. Så vi gjorde det i USA tillsammans med polisen i Maryland utanför New York. Och där har man en testbana som används speciellt för att kolla hur man kör med olika promillehalter. Och det var det vi gjorde den här morgonen, som började med att direkt efter frukost så fick jag hälla i mig första skvätten med vodka, och sen blev det bara värre och värre. Och pinsammast av allt, det var efteråt när jag skulle redigera det här och sitta och titta på hur illa jag betedde mig, hur illa jag körde, hur illa allting den här förmiddagen. Nu kollar vi bandet. Poliser och läkare förberedde testen som skulle ske på ett militärflygfält utanför Baltimore i delstaten Maryland. Motorhuven till en polisbil fick fungera som bar för starkspriten. You can pick the speed you want to go. Now if you get it going too fast, we're going to slow you down. Efter år av forskning har polisskolan konstruerat en körgård med övningar som effektivt avslöjar förarens körförmåga och grad av berusning. Within 2 feet of the tall cone. Kalingemar börjar med att köra banan helt nykter. Det är en komplicerad bana med ett tiotal tester som slalom, undanmanöver och trixiga backövningar. Bilen får inte ens nudda konerna och allt sker på tid. Minsta tvekan med ratten när polismannen överraskande signalerar höger eller vänster avslöjar körförmågan. 1 minut 49 sekunder tog körningen nykter. Klockan är strax efter 9 på förmiddagen när polischefen mäter upp första glaset med stark sprit. Okej. En halvtimme senare visar alkometern 0,2 promille. Gränsen för rattfylleri i Sverige är nådd och det är dags att köra. Okej. Jag måste erkänna att det känns alltså. Jag är inte van att dricka så här, och det jag skulle aldrig drömma om att sätta mig bakom en ratten i en bil. På något sätt så känns det fel. Men okej. Nu gasar Kalingemar betydligt mer och kör banan hela 15 sekunder snabbare. Ett par plastkoner får sig en knuff. Själv sa han efteråt att han kände sig lugn och avslappnad under körningen. I bet that I should be a better driver after one drink isn't true. No. So you can notice, you can see that I am drunk now, that I have had... It definitely has impaired your driving, yes. I shouldn't be here. Not behind the wheel, though. No. Okay. Which level do you think we will reach now? I'm going to try to get you to the 0.5. 0.5. Det ska alltså upp till 0,5 promille nu. Det går lite trögt för Kalingemar att få ner den mängd starksprit som krävs inför nästa körprov. May I ask you what kind of... Hans omdöme börjar bli märkbart avtrubbat och det är svårt att finna de rätta orden. Det gungar lite grann, måste jag säga. Det är, så känns det fippligt det här med bälte. Såna här grejer som annars är naturliga blir liksom lite svåra. Okej, då kör vi. Well, I'm finished. I'm ready. I'm not finished. I'm finished. No, we haven't started yet. We gotta go. Okej, okej, okej. Nu kör han märkbart mer aggressivt, snabbare men också slarvigare. Jag såg inga koner som välte, var hans kommentar.
Nästa mål är att nå 0,7 promille och på det skulle Kalingemar fortfarande få köra bil helt lagligt i bland annat Danmark och Tyskland. Omdömet är rejält avtrubbat liksom också balansen. Han har svårt att tänka och prata sammanhängande. Det här är alltså något, det här är ju helt inte klokt alltså. Jag har aldrig varit uppe i de här nivåerna förut. Vi gör om det här. Det här går ut av. Sluta skratta där bort. Nu tar vi om det här nerifrån. promille. Det är alltså 0,2 får man ha i Sverige. Jag har 0,8 promille. Men jag får fortfarande sätta mig bakom ratten. Bakom ratten i bilar i en del länder. Och köra alltså. Och det ska jag göra. Konstapel Taylor vill övertyga sig om att Kalingemar verkligen tror sig klara att köra. Okej. Alltså, jag skulle ju aldrig i livet sätta mig bakom ratten i en bil i det här läget. Nu missar han till och med förardörren. Sorry. Och måste ha hjälp att ställa hjulen rakt. Okej. Passerar. Hittar inte nyckelhål. Enklaste handgrepp blir fumliga och rent av omöjliga. Körningen är rena katastrofen. Farten är ännu högre. Plastkonerna yr runt bilen och själv upplever Kalingemar att han aldrig kört så bra. Han ser inte ens plastkonerna som flyger iväg. Och stoppmarkeringen, ja, den kör han över. Mera om storyn bakom Trafikmagasinet hittar du i min YouTube-kanal. Hej då!